Hej och välkomna till Inför helgen, så här dan före dan före dopparedan. Det är det ju. Ja. Det är det ju. Det är inte klokt, det är nästan jul. Ja, har du tänkt att doppa i grytan? Gör ni det hemma hos er? Ja, jag brukar faktiskt göra det. Ja. Jag tycker det är riktigt gott. Det tillhör, ja. Jag tycker om inlagda grisfötter också. Oj, det finns nog inte på alla julbord, inte nej, hemma hos mig. Nej, alltså. Det är väl det är bara jag. Fast nej, inte inlagda, det är inte sant. Jag brukar grillera dem till jul. Grillerade grisfötter. Mm. Ja. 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 Men visst är det fantastiskt att återigen få fira jul? Det är underbart. Och sen är det ju väldigt mycket att göra förstås. Ja. Ja. Att vi är lätt... Och vi har mycket sånt här som man tänker att man måste göra. Måste. Ja, det måste vara precis som det alltid har varit. Det där igenkännandet. Ja. Och jag har funderat lite över det. Mm. Att själv känner jag att allt det här som ska göras, så har jag en bild av när jag liksom allt är färdigt. Mm. Och sen så sitter jag där och ser på allt det här som jag har pyntat och alla människor runt omkring mig som är sådär nöjda i min idé. Ja, ja. Och det tänker jag att det är väl egentligen det vi vill med julen. Mm. Att det här ögonblicket när man kan stanna upp och verkligen känna en förnimmelse av Guds närvaro och friden i att ja, man tittar på julkrubban eller på julgranen och lyssnar på julsångerna och upplever det här som julen egentligen handlar om. Det är det som är så fantastiskt, ja, att kunna se det där ljuset som ändå strålar fram och att det vi gör nu, allting, granen och alla ljusen och allting. Allting kommer ju från det som hände den första märkliga julnatten. Ja. När Guds ljus kommer in i världen. Och det är det, utan det så hade vi inte haft någon jul, vi hade inte firat som vi gör. Och varenda litet ljus i julgranen kommer ju faktiskt, det ljuset, ett återsken av det ljuset från barnet i krubban den första julnatten. Och den här känslan av förundran som ändå herdarna och de vise männen och alla måste känt. Det är ju den känslan vi vill ha också. Julens mysterium, att ana det som de vise männen gjorde så småningom. Då. Och, men just det, jag tänker på Selma Lagerlöf, den heliga natten, där gamla farmor säger till sitt barnbarn ungefär: det är inte på måne och stjärnor det kommer an, utan det beror på att vi har ögon som vi kan se Guds härlighet. Just det är så fint. Att kunna se det ändå i allt det här som är jättefint som vi gör nu allt det här. Men att bakom det så finns det någonting. Ja. Ett mysterium som vi blott kan ana. Gud med oss, Gud med människa, det folk som vandrar i mörkret ska se ett stort ljus. Ja, och känna Guds kärlek genom andra människor, andra människors ögon. Mm. Och att, de här barnen som tindrar och att det är aktuellt här och nu. Mm, precis. Nytt, ständigt nytt julens mysterium. Nytt varje år, man behöver ständig påminnelse om detta. Och det är som sagt, det är inte fel med julklappar, det är inte fel med julgranar. Allt det här har som sagt vuxit fram ur detta. Ja. Det är vårt sätt att på ändå något sätt skapa någonting där vi kan, som du säger, ana detta förunderliga bakom allting. Ja. Precis. Och så får man inte låta det här ta över med stressen inför måstena. Och det är ju lättare sagt än gjort. Jo, precis. Vi vill ju så gärna att det ska bli bra. Vi vill ju det. Och vi vill göra det här för varandra. Att alla känner en julglädje. Ja, omtanken. Omtanken. Och det är väl ändå viktigt att den finns, den omtanken. Mm. Det är fint, fast den får inte bli på bekostnad av att vi stressar ihjäl oss själva. Nej. Mm. Och, vi tänder men man ljus. Kan ju alltid be andra människor om hjälp. Ja, visst. Och det visst är vi ju kanske lite dåliga på att prata visst, visst. Men det är något fint också i att få känna att man kan få hjälpa till. Ja, visst. Men alla vill inte släppa in någon annan i sitt kök. Nej. Men det är allt det här med att vi tänder ljusen och vi äter julmaten. Men en jätteviktig bit när vi firar jul och får julkänslan som vi fick uppleva till exempel nu i lördags i julen i ord och ton. Det är ju julmusiken, julsångerna och allt det som hör till. Ja,
Och nu ska jag, har jag spelat ett roligt stycke som vi ska lyssna på. Det är en juljigg. Och i den så kan ni försöka lyssna efter det. Ganska många olika jullåtar. Kan jag anordna en liten tävling kring bordet hemma under helgen? Ja, mycket informell tävling. Ja, men ni kan lyssna på det då, Bob och Jenny, och sen se om ni kan pricka in då. Ja, det är ganska många olika. Både Christmas carols och lite tyska julmelodier. Och ja, även någon svensk jullåt är med. Ja, ja. Så det tar vi och lyssnar på. Då kör vi det. Det var fantastiskt vackert, men det var inte helt lätt att plocka ut de här otäckiga. Du tyckte inte det? Nej, jag kände igen en del. Ja, det var bra. Ja. Men det var riktigt härlig julkänsla i det. Visst är det? Ja. Och det ska vi ju känna nu. Ja. Ja. Och vi har mycket musik att bjuda på härifrån i vårt pastorat också. Det är helgen som kommer. Så att vi önskar väl alla en riktigt, riktigt god jul. God jul! Ha det bra! Hej då! Hej då!